Hur vill vi börja? Lyssna nu allihopa. Nu börjar matchen snart. Hur vill vi börja? Vill vi börja med att titta på och se vad de andra gör? Eller köra järnet. Vad vill vi göra, Blom? Köra järnet. Köra järnet. Alltså pang på direkt, va? Nu kör vi direkt. Det är träningsmatch. Kom igen nu. Kom igen nu. När målvakten har pucken så blåser jag till och släpper ut en ny puck. Så ni behöver inte stå och vänta, det kommer ut direkt den pucken är med. Då kör vi. Klubbar nästa gång så. Leo, stanna ett par till. Ja, det är svart. Den var ju ganska lite. Okej, killar, stötta här nu. Sätt dig. Feedback från Peter, lyssna. Bra jobbat. Vi kämpar på hela tiden. Och nu går vi på in och jobbar. Inga passar framför mål. Inga passar framför mål. Det är det enda. Sen kör ni bara på mig. Jag var nöjd att jag fick mål. Ja, riktigt bra. Jobba. Bra, William. Och du med den här klippen nu. Björn, kör på. Kör. Vi William, du pekar. Du tar första pekning. Du pekar. Du pekar. Jo, du pekar. Då pekar du. Här pekar jag. Här står jag. Pekar ut!
kört grabbar. När vi är uppe så måste vi ha en kille i mitten. Så vi börjar ha viss spark. Annars är det fint bra. Ja, Kjellberg! Här kommer du! Prata med varandra! Passa! Det är bra Kjellberg, det är helt rätt. Kom igen, jobba. Ja, Leo. Jobbar vi på. Jobba Kjellberg, kom igen. Jättebra. Kom igen Kjellberg. Kämpa. Gå ända på klubban så kör vi. Ja, Kjellberg, kom igen, kriga nu hela vägen. Kom igen. Nu kör vi gubbar. Det här brukar stå precis. Vi en på pucken, inte fyra. Vad händer? Det är en stämmare. Ta lite vatten. Det är bra gästa. Bra pass! Nu pass! Bra pass! Kom igen, på Fred! Kom igen, kör! Kom an! Bra Oskar! Kolla hur det gick! Kom igen nu killar, nu in och kriga nu. Våga hålla i pucken. Kom igen. Nej, inte Oh my god!
Bra, kom igen. När ni sprider ut det är ni grymma. När ni klumpar ihop här. Så då, tryck ut det. Och så passa. Okej. Bra hoppat! Bra försvar, Kjellberg! Kom igen, Värmdö! Bra jobbat, Värmdö! Kom igen! Nu tar vi hem oss! Det är bra, Oskar! Kom igen, Oskar! Nu kör vi! Nu ska vi! Kom igen, grabbar! Kom igen, Oskar!
krigat! Men brunt i brallan, grabbar! Brunt i brallan! Mycket bra kör! Det här var ju jättebra passningsspel igen. Mycket bra. Bra pass där, Charlsson, från kanten. Bra flygat av alla. Tänk på det. En åker på puck. Inte två. Eller tre. En åker på puck. Alla andra sprider ut det. Det är jättestor hockeyplan. Och så kör vi hårda pass. Hårda närkamper. Hårda skott. Allt är på. Bra jobb. Ja, awesome.
kommer väl med. Kom igen nu, inte hänga lätt. Bra kille! Kolla, gejsa det här! Bra kör! Bra kämpa! Ni hade ju nära på gång nu, flera gånger. Bra passningar, bra skott. Jobba hem! Grymt! Hemjobb! Ja, låt dem ligga där. Det är inte våra. Ja, ah, det är sådana vi har hemma. Hansan, kolla! Häng aldrig med huvudet när det blir mål. Ni kämpar ju faktiskt framför målet och försökte rädda pucken. Som du försökte till och med sparka bort den med foten. Du gjorde allt du kunde. Jättebra! Mer kan man inte göra. Men vi kommer bara att spela hemma. Jättebra kör. Kom ihåg det nu, hårda pass längs med isen eller så, okej? Okay? Kom igen nu, Värmdö! Jag vill att ni ropar på varandra mera, okej? Okay? Ni måste säga vart ni är. Okej? Okay? Kör!
bra bryta. Åker vi! Jättebra! De behövde lite mer tid från stan. Skit! Albin! Ja, Pöpton! Ståndarna med också en ramsa kan man säga. 1, 2, 3! 3, 2, 3! Kör Ege, tackar. Bra killa. Bra kör, på med skydden, på med skydden. Skyd! Bra, bra! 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 Bra, krigar! Bra, bra! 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 Bra, b